Mitt namn är Bobo Ekelund. Jag är en av de fyra ägarna till Systeminstallation och Systeminstallation startar årsskiftet 98-99. När vi startar så skulle vi inte ha några anställda. Men nu har vi passerat 100 anställda, varav säger den utav de 100? Jag var en deltagare i SIP-programmet från högskola i Halmstad. SIP betyder Student Employability and Experience Program. Detta program hjälpte mig mycket med första svensk arbetskultur. Sen jag också förstått att nätverk, det är eller personlig nätverk eller professionella nätverk, det är jätteviktigt här i Sverige. Jag träffade Sayed genom en gemensam vän som vi har tillsammans, som jag har träffat i lite olika sammanhang, och så berättade han om Sayed och frågade om jag helt enkelt ville träffa dig. Och redan första gången jag träffade dig så fattade vi, jag tyckte Sayed verkar vara en riktigt bra kille, och med den bakgrunden och den utbildningen du hade så kände jag att vi dels behöver arbetskraft, men gärna skulle vilja hjälpa Sayed till att stanna i Sverige och bli en del av Systeminstallation. För oss på Systeminstallation är det väldigt viktigt med mångfald på många sätt. Jag tror att det är nyttigt för alla att träffa folk från andra kulturer med annan bakgrund. Och jag tycker när man är i den storleken som vi är på Systeminstallation så är det en skyldighet att hjälpa till. För vi har möjlighet. När det gäller språket så är det egentligen inga problem alls. Så länge du kan engelska och har en bra engelska, eftersom de flesta idag så tar sig fram på engelska. Men för Sayeds del så är det ju superviktigt att vi pratar svenska. För att svenskan är ju det viktigaste för att ta sig fram i arbetsmarknaden framåt. Och kunna möta våra kunder på ett sätt som de förväntar sig. För andra företag som funderar på att anställa personer med en annan bakgrund eller från en annan kultur, så skulle jag säga att det finns egentligen bara fördelar. Och framförallt är det ju kulturen. Man lär sig saker, jag lär mig saker från Sayed och Sayed lär sig från Systeminstallation. Sen ser jag i framtiden, om vi skulle etablera oss i den delen av världen, så skulle vi ha en perfekt kontakt in i Bangladesh. Eftersom våra mjukvara säljs på stora delar av världen, så i en framtid skulle det kunna vara så.